Hej allesammans och välkomna till en av årets mest efterlängtade små adventskalender. Det här är en box, nu ska vi se, jag ska putta in dem ifrån Goodie Box med 3 stycken lager. Och det är årets mest, eller kanske en av de mest efterlängtade adventskalendrarna hittills. Goodie Box hade en förköpsgrej typ i början av oktober kanske. Och nu är det början av november och nu är den här. Jag är så taggad, den här är tyvärr helt slutsåld. Jag hoppas ändå att ni är taggade på att titta. Om ni aldrig varit här innan, välkommen hit. Jag har öppnat över 70 adventskalendrar vid det här laget i år. Och mer blir det. Och idag ska vi öppna Goodie Box. Nu kör vi! Jag tävlar ut massa adventskalendrar här på min kanal. Jag kommer länka alla här nedanför. Jag tävlar ut Nyx, Body Shop gånger 2. Vad är kvar? Alla 3 ifrån Lyko, tävla ut etc. Så mycket grejer, tävla, nu kör vi. Jag ska börja med att plocka ut de här. Jag har inga förväntningar på den här. Förra årets Goodie Box, absolute horse shit. Alltså ärligt talat, det finns ingen typ av förklaring vad man ska kalla förra årets bullshit. Vet ni vad? Jag tror att jag tar ut de här från den här lilla huset. Väldigt fin förpackning på den här. Lite tråkig färgen kanske. De kunde ha kört färgen över hela tycker jag. Om de ändå ska göra det. Men förra året var total horse shit. Jag är jätteglad att jag inte fick tag i den förra året. För det gjorde jag inte. Men i år fick jag det. De ville inte skicka den till mig. Vi hade en mailkonversation. Först ville de, sen ville de inte. Sen ville de skicka den fast jag fick inte öppna den. Och sådär. Så att kontakten slutade. Så jag fick köpa den själv. Inga, no hard feelings. Nu ska vi se här. Jag slängde kontrollen åt helvete. Låt oss öppna lucka nummer 1 i Goodie Box adventskalender 2020. Och i lucka nummer 1 så är det. Det är från La Rosée Paris. Gommage, bla bla bla. Det är i alla fall en gentle face scrub. Organic aloe vera. Made in France. Det här är alltså en skrubb till ansiktet som ska exfoliera ansiktet. Bra storlek, roligt märke. Har aldrig hört talas om det innan. Plomberad, luktar ingenting. Fin flaska, fri storlek. Det sa jag redan. Mycket bra. Mycket bra start. Lucka nummer 2 har vi i denna lilla box. Låt oss se om jag kan få upp den. I lucka nummer 2 så har vi från Beaver. Beaver, jag vet inte. Så är det deras Hydro Nutritive Moisturizing Shampoo. Nourish the hair with maximum nutrients. Leaves hair soft och smooth. Smells horrible. Absolut inte en god doft. Doftar typ ruttna bär. Inte så nice. Helt ok om jag shampoo. Jag hoppas också att det kommer ett balsam. Även om jag hade fått välja så hade jag hellre valt dem i samma kartong. Men man kan inte få allt här i världen. Så skrubb till ansiktet, shampoo. Låt oss se, sedan har vi lucka nummer 3. Då ska vi se här om jag kan få upp den. Den första luckan är alltid svårast. Tydligen så hugger jag ihjäl dem i år. Jag har inget tålamod kvar, tänker jag, efter 70 adventskalendrar. Där i har vi från ett av mina favoritmärken som jag pratat om väldigt gott om. Det här är från märket eCooking som är ett danskt företag. Och det här är deras multibalm. Den här har jag redan fått i en annan kalender i år, jag har ingen aning om vilken. Och jag har den sedan tidigare så jag kommer inte behålla den. Men det är alltså ett multibalm som man kan använda på torra fläckar. Om man behöver skydda på läpparna, you name it. Mina eksem tycker verkligen mycket om den här. Trots att det är, du vet, lite doft och sånt i den. Så är det arganoljan i den tycker verkligen mina eksem om. Sen är det lite olivolja som jag inte missminner mig. Ja precis. Det finns väldigt mycket trevligt i den här. Jag tycker jättemycket om den. Kan verkligen rekommendera om man har känsliga eksem. Eller de funkar i alla fall för mig. Mycket bra storlek också. Det var nummer 3. Lucka nummer 4. Ska vi se. I lucka nummer 4 så har vi fått moisturizing lipstick. Det här är från märket Real Her. Be yourself, be realer. Det här är deep red, så shocker. Det är ett rött läppstift i en adventskalender. So sleek and sexy packaging. Vilken fin färg. De har till och med tryckt loggan på I love it. Super sexigt läppstift. Jag tror att det här är första videon ni ser med mina nya snygga naglar. Vad tycker ni? I love them. Kul med ett läppstift. Lite trött på röda läppstift. Jag förstår dock att alla öppnar inte som mig. Galenskap med kalendrar liksom. Så det påverkar givetvis inte er. Men jag är lite trött på röda läppstift. Superfin, djup röd dock.
Lucka nummer 5, det är en stor en. That's what she said. Och i denna så är det Mikura, deras premium mask collection, pink modeling mask. Det är ett 2-step mixing kit, luxury facial peel off. Jag är inte så jättebig fan av peel off masker, men det var väl ett roligt kit. Så här på baksidan står det då, tvätta ansiktet, häll i B i A, skaka A, öppna, lägg på ansiktet 20-30 minuter, peel off. Pretty basic. Den tror jag att vi får testa i en liten Instagram tutorial, hörni. Missa inte min Instagram om ni vill se massa skönhet. För det har vi där, året om, kalender eller inte. Lucka nummer 6. Jag älskar kalendrar. Okej. Det här är då från Figs and Rouge. Det här är deras Pore Detox Revival Serum Hydra Pore. Vi har fått andra saker från det här märket i andra kalendrar då. Vi har fått ett rouge, vi har fått en primer. Säkert någonting mer, men jag minns inte. Det här är i alla fall Pore Refining, Resurfacing och Smoothing Serum. Den ska jobba med cellförnyelsen. Den är lätt på huden, bla bla bla, ger mycket glow. Den ska styrka kollagencirkeln och hjälpa mot textur eller så. Spännande, är det rätt innehåll i den här då? Jag måste läsa. Witch Hazel är första ingrediensen. Eller vatten är första ingrediensen, sen är det witch hazel. I think the fuck not. Lucka nummer 7. Ni vet att ni älskar min kaotiska energi i dessa videor. Så jag har helt gett upp det faktum att försöka dölja det. Vi har fått strumpor. Det här är första par strumporna jag någonsin har fått i en kalender. Och they are silvery AF. Nu ska jag berätta någonting annat för er som ni kanske inte vet om mig. Jag har storlek 42 i fötter. Eller i skor. Det finns inte en chans i helvetet att de här kommer komma på mina 42 år. Det finns inte. Så någon annan kommer få strumpor i julklapp. Amazing! Skojser ni? Vad var det där då? 7 eller? Lucka nummer 8. It's heavy. I lucka nummer 8 så har vi ifrån Ivy Aya, jag vet inte om det är så man säger. Det är deras hand cream och den har cocoa butter och vitamin E. Det är earth friendly recycled plastic, 100% vegan, 0% parfym. Den här kommer jag att älska, jag vet bara det. Det här märket är väldigt trevligt tycker jag. Jag har velat testa lite mer, men ni vet ju att jag har sån extrema mängder skönhet hemma, så jag har tagit emot att köpa. Men det här finns på bland annat Normal, inte ett jättedyrt märke. Men ack så trevligt det ser ut. Snygga förpackningar, bra basic produkter liksom. Superspännande. Lite handkräm alltså. I like it. En handkräm är inte så dumt. Lucka nummer 9, eller var det 8? Då är det nog dags för nummer 9. Släpp ut med. En shit mask. Ah, ifrån Starskin har vi fått deras Dream Kiss Plumping och Hydrating Biocellulose Lip Mask. Jag gillar överlag Starskin, jag älskar inte Starskin, men jag tycker att de gör en hel del bra grejer. Dock så tycker jag att deras sheet mask, såna här typer av masker, är ganska dyra för vad det är. Men de är trevliga, de är fina, lättillgängliga, det finns på typ Kicks liksom. Och overall roligt, jag gillar såna här sheet masks till läpparna när mina eksem inte är utblossade. Jag kan inte ha någonting på läpparna i den kalibern när jag har mina eksem utblossade. Men jättetrevlig. Ah, Dio, lätta sätta Dio. Det går fort idag. Jag har inget tålamod, oh no. I den här har vi fått en batist. Och det här är dry shampoo i floral. För det första så luktar den här röv. Jag gillar inte den här doften. Alltså verkligen inte, den luktar röv. Men väldigt populärt torrschampo. Jag kan tyvärr inte använda batist för att mina eksem i hårbotten bara sekunden jag använde batist. Jag fuskade faktiskt och använde batist. Jag lånade den från någon när jag var i Kiruna med Daisy Beauty för några veckor sedan. En användning. Lite torrschampo bara typ så här i framdelen utav mitt hår, för jag har precis klippt av det. Så jag var bara lite flottig i luggen. I hela hårbotten. Så kan jag inte använda. Men jag vet att många gillar batist, så det är inte en dålig lucka. Jag fixar inte doften dock. Eleven. Eller? Jo då. Eleven. Let's open 11. Kan vi få lite mer smink eller? Ja! Det
får vi. Det här är från MK Beauty och det här ser sjukt fint ut. Det här är ett lipgloss i färgen Tickle. Det här ser precis ut, förpackningen också, som Fenty Beautys gloss. Det här ser ut precis som Fussy eller originalet, vad det nu heter. Mm, so sexy. I wanna try it. Det är i alla fall proudly Australian owned. But I want to put it on my lips. Inte idag, Margareta. Skärpning. Men jättefin. Lucka nummer 12. More makeup, please. I think we have more makeup. Ooh, det här är ett jättetrevligt märke. Det här är märket Sandstone som är ett norskt, eller danskt. Nej, norskt. Vi säger norskt märke. Det kanske står på. Norskt, danskt. Hansens och Dense, är det Danmark? Oavsett så är det här en eyeliner, en kajal är det. En svart kajalpenna. Jag har använt ganska mycket från Sandstone, jag har en video med dem på min kanal. Trevligt, finns på Lyko bland annat. Jättetrevligt märke, deras mineralpuder är magnifikt. Använder faktiskt varje vecka. Svart kajalpenna, obligatoriskt i alla adventskalendrar med smink alltså. Nu ska vi se, vi har 13. Och i lucka nummer 13 så är det mer makeups. Ifrån Face Zero har vi fått en highlighter i färgen Desert Mirage. Låt mig se dig. Jag älskar makeups. Ser ut som Sleek. Precis ut som Sleek, eller hur Sleek har sett ut innan i alla fall. Ooh, en ganska mörk champagne. Riktigt trevlig färg. Ska vi testa, ska vi testa? Jag ska inte testa. Du kan inte testa, men jättefint. Med en eyeliner. Så sminkväg har vi fått ett rött läppstift, lipgloss, eyeliner och en highlighter. Mycket bra mix hittills. Mycket roliga märken som jag aldrig har testat innan. Här får vi då spara en hel del hörni. Lucka nummer 14. Goodiebox. Ah, det här är alltså Goodiebox egna eller? Jag vet inte, aha. Det är doft eller? Det kommer inget. Det kommer ingen, det händer ingenting. I språken. Det kanske inte ska komma någonting. It is nada in here. Jag hade en liten fusklapp, det var som en sliv över kalendern som jag har slängt bort här bakom. Nu ska vi se. Vågar jag läsa på den utan att det var som så den här satt liksom runt själva lådan. Nu ska vi se, vilket nummer var det här? 14 eller? 15 är kvar så det borde vara 14. Undrar om jag kan läsa på den utan att spoila för mig själv. Door 14. Nej, 14 var inte med här. Det står door 13 och sen 15. 14 är inte med på den här. Alltså kolla vad sjukt. Det står så här, jag vill inte läsa för mycket. Här står det door 13, 12, okej, 11, 12, 13. Och sen står det 15 helt plötsligt. Så jag vill inte läsa mer noga på den här. För att då kanske jag får en spoiler på vad det är i. Men det finns ingen, på riktigt ingen 14 i kartongen. Okej. Jag ska öga igenom det där, vi ska inte lämna det, men jag vet inte vad du är för något. Det kan ju inte bara vara en resegrej. För att, jag vet inte, hur skulle jag... Jag vet inte! Jag är ledsen nu. Vi går vidare, vi släpper det. Lucka nummer 15. I lucka nummer 15 så har vi fått det från Youth Lab. Som är ett väldigt populärt märke. Vi har fått ganska mycket från dem i år. Rengöringar, en dagkräm tror jag. Väldigt trevligt. Det här är i alla fall deras Candy Scrub och Mask. Så det är en deeply exfoliant som lämnar huden skin soft och radiant. Vad roligt. Salicylic acid har den i sig. Spännande. Den får vi definitivt testa tycker jag. I like it. Det är ändå hittills en helt OK-kalender tycker jag. 16, och låt mig säga att jag har extremt höga krav efter det här året. Vi har fått en liten pensel i lucka nummer 16. Oh, det här är en sån här typ pensel som jag gillar. Vad är märket? Är det Luxi?
Nej, Lux Eyeshadow. Jag vet inte vad det här är för märke ens. Nire Beauty 317 Lux Eyeshadow. Det här är ju en sån här typ av pensel som jag älskar. Den är platt men ändå fluffig, så att man enkelt kan packa på och ändå blända. Superspännande. Älskar förpackningen. Så jädrans fin. Perfekt typ av borste också. Tyvärr är ofta såna här penslar som är med i kalendrar platta, tråkiga, sånt där som man inte använder. Det här är någonting som ni kommer använda varje dag, eller borde göra varje dag. Lucka nummer 17. Låt oss se. I lucka nummer 17. Vi river upp lite här så ni. Nu har vi inga grejer kvar. Ifrån märket Paese, eller Pace, så har vi fått deras Mono Eyeshadow. Tråkigaste ögonskuggan i EU. Vad ska jag göra med den här? Det är en ljus, ljus, skimrig rosa. Den var väl fin. Men vad ska jag... Den heter Pink Pearl. Så det kan man väl kalla den, verkligen. Superfin, men I would not use it. 18, jag undrar fortfarande, vad fan är det här? Det måste ju vara en parfym, eller? Jag förstår inte. 18 är tung, hörrni. I lucka nummer 18 så har vi från, Urtekrom, så har vi fått en body lotion med doften Spicy Orange Blossom. Den här skulle min vän Emma gilla. Den är verkligen spicy. Mycket citrus, mycket spice. Jag vet inte riktigt vad spicyn är. Vad är det för doft? Jag är inte så duktig på, och det vet ni vid det här laget. Jättetrevlig, den där får vi nog kanske behålla. Annars så tror jag att Emma Licious skulle älska denna. Citrus men ändå kryddig. I like it. 19. I lucka nummer 19 så har vi från Avant. Vi har fått deras Supreme Hyaluronic Acid Antioxidizing Duo Moisturizer. Avant är ett jättedyrt märke som är väldigt trevligt. Kommer ofta i boxar, Look Fantastic, Glossy Box, Goodie Box säkerligen. Väldigt trevligt märke som jag vet att många av er tycker om. Så den blir någon säkert jätteglad över. 20. Nu kan vi se, nu kan vi ju faktiskt lägga de här samma om vi vill. Så. I lucka nummer 20 så har vi en liten påse ifrån Moshimo Highmind.dk. I do not know what this is. Låt oss se. Oh, okej. Okay. Det är en sån här gua sha, ni vet en sån här. Nej. Okej. Okay. Titans och Tones Facial. Oh, kallar han den var. Den ska alltså då Titans och Tones Facial Muscles. Helps refine pores. Soften and minimize fine lines and wrinkles. Reduces puffiness of darker circles. Simulate lymphatic flow. Spännande. Den här ska jag kika mer på. Den här kommer jag definitivt att behålla. Och gillar ju allt sånt här. Man kan massera, klappa in huden, whatever. Kul! Har aldrig hört talas om märket innan. 21! Oh! Vi har ett powder. Vi har ifrån Affect. Som har fått deras Skin Luminizer Pearl Powder. Det här är alltså, tror jag, ett transparent puder, ja. Det ser ut att vara polskt. Affect. Jag känner igen märket, men jag kan inte placera det. Det är i alla fall ett translucent powder med lite lyster i sig. Kul grej. Full size också. Det gillar jag verkligen. Det är faktiskt en hel del sånt i den här kalendern. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22. Så har vi fått från märket Balance Me, har vi fått deras Wonder Eye Cream. Den här har vi fått i någon annan adventskalender i år. Jag kan inte minnas vilken det är. Men det är en annan adventskalender. Och det är i alla fall en award winning gelkräm till underögonen som lugnar med aloe vera, återfuktar hyaluronic acid, den cooler down. Och den hjälper mot dark circles. All the good things. Lucka nummer 23. Har vi fått ett nagellack. Jag bara väntar på nagellacket. Nej, förlåt. Sorry. Det här är ifrån Nails Inc. Har vi fått deras base coat to cover all bases. Så jävla söt. Det ser ut att vara lite av en behandlings nail treatment är det. Deras base coat nail treatment. Skoj. Som ni ser går jag och gör naglarna hos Berina. Men super nice. Sen är vi på sista lucka nummer 24. Och i lucka nummer 24 så har vi... Från, åh nej,
Vilken besvikelse. Vi hade kunnat få pudret sista. Det här är från märket Mikura. Deras body scrub 2-in-1 body wash och scrub gel. Och det här verkar vara ett danskt märke. Och det står att den har biodegradable glitter, exfoliating and moisturizing. I do not need glitter in my body exfoliator. Men trevligt, full size body scrub. Är det så dumt? Absolut inte, tycker jag. Och det var allting som är i den här kalendern, hörni. Jag måste ta reda på vad det står här. Vad det ska vara i lucka nummer 14. Hur sjukt att de bara har hoppat över den. På den här. Door 1. Door 2. Door 3 i cooking. Europe, då är det en obelis. Nu ska vi se. Essence gel. Nu ska vi se här. Orta, da. Nej, det står inte vad det är för någonting. Vad är du för något? Blir jag inte jätteprovocerad? Ska jag försöka att bryta sönder den? Så jag får ta reda på vad du är? Jag menar, jag kan ju inte fylla på den på något sätt. Det står ju goodiebox på, så det ska ju vara till något. Men det är inget. Ser ni att jag trycker ner hårt så att ni inte tror att jag halvsprutar någonting? Superprovocerande. Jag får definitivt mejla Goodiebox och fråga vad det är för något. För att jag vet inte. Någonstans i bild kommer ni få en sammanfattning av den här videon. Jag ber om ursäkt nu så här i efterhand över min kaotiska energi. This is me most of the time, ärligt talat. Inte så negativ dock, jag känner att jag var lite negativ, men det går bra. Trevlig kalender. Inte en full poäng, inte heller någonting som man behöver vara negativ till. Jag tycker att de andra kalendrarna som har legat samma prisklass, Glossy Box, Look Fantastic etc, de är bättre. Och de är ganska mycket bättre. Men nonetheless så är det en trevlig adventskalender, inga konstigheter här. Så ja, har ni köpt den så är ni säkert jättenöjda. Och har ni inte köpt den så har ni inte missat något jättestort. Tack så mycket för att ni tittade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Bye!